Öldags, Kullerbergs YouTube-kanal. Ölkanalen för den här där. Vi ska dricka något från bryggeriet i Göteborg. Det bästa bryggeriet. Inte bästa, men... jag skulle vilja säga att Bergbiblioteket är topp fem bästa bryggerier. Ibland är de topp tre. Ibland är de topp fem. Men liksom... Göteborg har så grymma bryggerier. Vad har de? Dugges, Stigbergets... ligger inte Spike där nu också? Fermenterarnas ligger ju där, så att det är väldigt, väldigt tight. OO Brewing har vi där, så det är väldigt, väldigt tight. Men de här är faktiskt jävligt bra. Bergbiblioteket gör väldigt bra öl. Den här är en 35 kronors öl. Liten burk, som inte jag tycker om. Jag tycker om stora burkar. Och som man säger nu, dricker man fyra starka öl så behöver du söka vård enligt Socialstyrelsen. Men det här är ju en 8-procentare, så att det här är ju nästan som en och en halv stark öl. Och det här är en West Coast Double IPA. Den heter B-biblioteket 361. I have fallen into the forest. Did you hear me? Så ser den ut. De ser ganska lika ut oftast. Oj. Det står lite text här på Untappd, jag kan läsa den, på engelska. Ni kan spola fram 30 sekunder så slipper ni höra. Men jag tänker läsa den. Bold, hoppy with a balanced bitterness. A West Coast double IPA that is bold and robust with aromas bursting with citrus and tropical fruit notes that immediately sets the stage for a flavorful experience. The Magnum and Idaho 7 hops. Så de har Magnum humle och Idaho 7 humle. Det är väldigt blodapelsiniga humlesorter här. Hops blend together seamlessly to create a well-rounded flavor profile that showcases the best of both varieties. Despite its intense hoppiness, this beer managed to maintain a balanced bitterness that never overwhelms the senses. The finish is clean and crisp, leaving a lingering aftertaste that makes you want to take another sip. Overall, it's packed with flavorful, eller flavor and aroma, and perfect for anyone who loves hop-forward beer. That's it. Den har fått ganska bra genomsnitt. 367, 370 som har checkat in. Vi kör. Det doftar som att jag kommer digga den här. Och den är väldigt så här tjock, hazy West Coast. Uff. Väldigt tjock, mörk, hazy West Coast. Vi ska tända upp lampan här. Väldigt mörk West Coast. Nästan som en klassisk West Coast. En klassisk American. Det ser nästan lite engelsk ut ändå. När den är så mycket humle eller så mycket malt, den ser lite engelsk ut. Så ser de ut ihop. Väldigt mörk, tjock, fin skumkrona. Har en viss nyans på skummet. Små bubblor, medelstora bubblor. Lågt kolsyra. Jag ser knappt någon kolsyra i den här. Nej, jag ser ingen kolsyra. Så väldigt låg kolsyra. Knappt något. Det kan vara väldigt gott. Vi doftar. Ja, den är apelsinpil, alltså skal från apelsiner. Väldigt maltig. Alltså mycket apelsin, mycket malt. Mycket grapefruktkött. Fläskig, köttig, blodapelsin tycker jag också. Väldigt så här brödig. Ja, nej men vi dyker in och ser hur den här smakar. Skål! Första ölen också för idag. Boom! Kraftpaket. Det här är kraftpaket verkligen. Väldigt fyllig. Jag drack häromdagen så drack jag Alfa Boss från Stigbergets. Jag kommer jämföra med den faktiskt, för det är den närmsta som jag har druckit här
Jag gav Stigbergs en 4. Alfa Boss, jag gav den en 4. Priset på den 47, men det spelar ingen roll. Den här är en mindre burk. Båda är typ dipor. Den här är mycket fylligare. Den här har mycket mer maltsmak. Maltbas. Råg, mjöl. Eller inte mjöl, men råg. Den innehåller råg. Nästan som att de innehåller... vad heter den där gästen? Jag kommer inte ihåg vad den heter. I alla fall, skitsamma. Men den här är i alla fall mycket fylligare. Bättre mouthfeel. Smakmässigt, jag föredrar nog den här också lite mer. Den har en också väldigt tung, skön bäska. Nästan mer balanserad bäska än Alfa Bossen. Stigbergs Alfa Boss. Systembolaget säger så här. Humlar matig smak med tydlig bäska. Liten sötma, ja men fine. Inslag av rågbröd, ja. Mango, ja. Nougat. Jag vet inte. Nougat. Tallkåda och grapefruit. Ja, ja, ja till det mesta där. Serveras vid 10-12 grader. Den här är kallare än så. Jag tycker att den här av... Bäskan passar mig bättre här än Alfa Bossen. Fylligheten passar mig bättre här än Alfa Bossen. Syrligheten som Alfa Bossen hade har inte den här. Den här har inte den här syrligheten. Den här med den sötmaltiga kraftpaketen tillsammans med den här sköna, feta bäskan. Så den här passar mig mycket bättre än Stigbergs faktiskt. Plus den här kommer in på 8%. Så just nu, den här vinner Stigbergs. Jag gav Stigbergs en Coolerberry Approved. Jag ger den här definitivt en Coolerberry Approved. Jag tror att jag ligger på en... alltså eftersmaken är så skön på den här. Malten är så skön på den här. Humlarna är så dunder på den här. Alltså jag ligger på en 4,25 på den här. Nästan 4,5. Som sagt, jag älskar West Coast. Det här är min första öl. Stigbergs hade lite så här alkoholuns, syrlighet som jag inte tycker den ska liksom, den kunde haft mer malt, lite mer sådär, men den hade fresh hops. Alfa Bossen hade så här fresh hops, det är en speciell humle när den, humlen är färsk. Den här kanske inte har det, men jag föredrar den här, och jag föredrar alltid en öl eller en IPA, en West Coast som har den här grapefruktiga touchen, och den här har verkligen det tillsammans med den här kraftiga malten. Så att jag ligger på en 4,25. Men jag skulle nästan kunna ge den här 4,5. Nästan. Påminner mig lite om en engelsk kraftig IPA. Tack vare den här biscuit i malten. Alltså den här kaka i malten. Det är... cookies, det är liksom en jävligt cookie dough i malten som jag tycker väldigt mycket om. Och den har också lite honung. Jag tycker den här ändå är en 4,25. Nästan 4,5, det är det jag försöker lista ut. Ska jag ge den här 4,5? Det kanske är för högt. Men why not liksom? Men jag ska inte dra iväg för mycket. Men jag tror ändå att jag ger den en 4,25, men den är på väg att bli 4,5. Så den här är stark 4,25, så det här är en mycket väl godkänt. Jag har sett ett mycket väl godkänt på den här, ingen minus eller så, utan den får mycket väl godkänt. 4,25 utav 5 kan rekommendera den här för folk som verkligen gillar en riktigt god West Coast Deepa. Som inte smakar alkohol alls. Alltså jag säger, den smakar ingenting alkohol. Men den har liksom allt man vill ha i en IPA. Fantastiskt bra. Jag tycker den här är grym. Men för vissa människor så kan den vara för humlig och så. För bäsk. Men det här är en West Coast. Det här är en West Coast. Kom ihåg det här. Det här är en West Coast. Det här är ingen Napa, det är ingen sån. Det här är en West Coast. Så den är 4,25 utav 5. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra där hemma. Vi ses igen. Skål. Det här var god. Den var fet. Slinker ner bra.